jul! Hej och välkommen till andra delen av mitt julkort till er här hos Candoris. Vi är fortfarande i spelet Ark Survival Evolved och på kartan The Volcano. Och vi ska fortsätta ungefär där vi slutade i förra kortet som var igår förhoppningsvis. Jag spelar in det här i förväg och det är den 23 december just nu för mig. Men förhoppningsvis, om mitt internet funkar som det ska, så är det den 25 idag och det är juldagen. Och i övriga delar av världen så firar man ju faktiskt jul idag och inte igår. Men vi i Norden, vi är förmodligen för otåliga, så vi kan inte vänta till idag med att fira, utan vi firar den 24 på aftonen. Alla högtider är alltid aftonen och inte dagen. Men idag är själva dagen egentligen, och därför tycker jag att idag passade alldeles utmärkt med ett till julkort, eftersom det här bygget blev så stort och tog så lång tid. Så vi fortsätter här alltså. Och jag pratade lite grann om att jag har ju färgat de här Adobe-väggarna. Men jag kan inte... Om du vet hur man gör det här så behöver jag verkligen hjälp. För jag kan inte byta så här... Man kan ju tillåta den att färga olika när man har den här spraytanken. Inte med penseln utan sprayflaskan. Där kan man färga flera bitar av en struktur samtidigt. Och så ska man välja Enable 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och jag kan inte byta vilka som är liksom enablade. Vad det nu heter på svenska, jag kommer inte på det ordet. Men jag hittade det inte. Jag höll på hur länge som helst och försökte. Och jag läste att man skulle hålla in allt och spraya och trycka på den hotkeyn som man ville att man skulle antingen enabla eller disabla. Men det gick inte. Så jag tänker att det kanske har att göra med att det är ett svenskt tangentbord, och för vissa kommandon funkar inte alls på samma sätt som det står i när man går in i options och kollar kontrollerna. Det är amerikanska tangentbord, misstänker jag, som de hänvisar till och inte till våra tangentbord. Så om du vet vilka knappar man ska trycka för att byta slott, säg det. Kommentera här nere så får du 1000 hjärtan av mig. Alltså, ja, jag behöver verkligen veta det. Men hur som helst, det har varit jul och julstämningen fortsätter, och julen är faktiskt magisk och vi vill fortsätta med jul länge till. Men vi har bara några dagar med jul och sen så är det plötsligt nyår och sen är det januari och fullt allvar och allt kommer igång igen. Och ja, men vi får passa på att ta det lugnt och njuta medan vi kan nu mellan jul och nyår. Och jag vet inte vad jag ska prata om i det här kortet, för att jag babblade så mycket i det första kortet. Men jag sa i alla fall att jag skulle berätta lite grann om mina barndomsjular, och jag får väl göra det då. Jag har inte planerat vad jag ska berätta, men jag tänker att alltså, alltid när man firar jul, ju äldre man blir, eller ja, inte ju äldre man blir, men när man har blivit någorlunda vuxen, kanske från högre tonåren och uppåt, så lever man liksom på de här barndomsminnena av julen, och det är det som skapar stämningen. Så är det i alla fall för mig.
Ja, det är liksom det här barnsliga. Man kommer ihåg förväntan och liksom det här pirret från när man var liten och väntade på tomten och paket och allt det här. Och då är det liksom barndomen som gör, sätter prägen på julen för också oss vuxna senare i livet. Och de, så tror jag i alla fall att det funkar. Och det är därför också vuxna upplever det här magiska kring jul. Och så när jag var liten så var jag livrädd för tomten. Och jag mådde så dåligt av den här stressen eller rädslan för tomten. Att jag hade så ont i magen och jag kunde inte äta. Det gick inte. Jag hade jätteont i magen och var jättespänd. Och så fort jag hörde någonting så sprang jag och gömde mig under bordet. Livrädd. Och vid ett år så kom min farbror på besök mitt under jul. Jag vet inte om vi åt middag just då, men han kom i alla fall. Och han kom bakvägen av någon anledning. Han kom via altanen på baksidan. Och så hade han ju tomtemössa på sig. Och jag var så rädd. Jag var jätterädd och bara tryckte under bordet liksom. Och var jätterädd för att jag trodde att det var tomten som kom. Men det var ju bara min farbror. Men sen när tomten väl kom, då hade jag liksom redan blivit av med den här värsta ångesten. Jag var inte lika rädd och liksom hade, jag vet inte, jag hade nog avreagerat mig redan innan, så det gick lite bättre den gången när tomten kom. Och sen vid ett år när vi satt och åt middag, då var jag liten, jag kanske var 5 år. Vi satt vid bordet och jag satt så att, för tomten kom väldigt ofta via altanen. Ibland kom han från källaren och ibland kom han från den vanliga ytterdörren. Man visste aldrig vart han kom ifrån. Men vi satt i alla fall åt och jag satt vänd så att jag såg ut mot altanen i, eller dörren till altanen i vardagsrummet. Och så helt plötsligt från ingenstans såg jag en minitomte. Han såg ut som tomten, men han var jätteliten. Och han knackade inte, men han stod där och vinkade. Och jag blev ju hysterisk, för jag var ju rädd för tomten, men samtidigt så såg jag ju fram emot att tomten skulle komma. Och jag blev jätteglad och jag förstod ingenting, för att tomten kom aldrig när vi åt. Det visste vi liksom, att tomten kommer inte förrän vi har ätit. Och så kom han plötsligt när vi satt och åt. Och jag skrek och pekade och alla tittade åt det hållet. Och då var tomten borta. Tomten fanns inte längre. Och det är sant. Det här är helt sant. Det var inget. Jag såg inte i syn, utan det här var på riktigt. Det var en tomte där. Och man såg fotspåren i snön och allting. Och jag har ingen aning om vad det var för tomte. Det fanns inga julklappar, ingenting. Det plötsligt bara stod en liten tomtenisse där som vinkade och försvann. Och alla blev ju, först trodde de ju att jag bara hittade på, skämtade eller såg i syne. Men också resten av familjen såg ju sen alla de här fotspåren. Så de blev också förbryllade och de trodde mig sen om att jag faktiskt hade sett en tomte. Och det har liksom satt sig i huvudet på mig. Ja, tomten finns på riktigt. Vid ett år så var vi i Finland. Jag sa ju i förra avsnittet att jag är finsk. Men vi har alltid firat jul i Sverige. Men vid ett år så var vi i Finland hos min mormor. Och det var en riktig, riktig sån där, riktig jul som man tänker sig att julen ska vara. Det var jättemycket snö och
hela släkten var samlad kändes som, alla var säkert inte där, men det kändes så, för jag var ju van vid att bara vara med familjen, de absolut närmsta i familjen, liksom mamma, pappa och min syster och ingen mer. Och helt plötsligt så var vi med min mormor och alla, eller många av mammas syskon, hon hade många syskon, och deras barn, och ja, vi var många och det var jättemysigt. Och det kändes så äkta. Och då var jag i den där åldern då man började tvivla på om tomten finns. Och jag hade också tappat mina första tänder. Så alla bilder, jag ser ut som ett troll på de här bilderna. Men hur som helst. Vi satt och väntade på tomten. Och så liksom försökte jag lista ut vem som skulle gå ut och göra någonting helt plötsligt. Och så skulle tomten komma. Men det var aldrig någon som gick iväg. Och plötsligt kom tomten. Och ingen fattades. Det brukar ju alltid vara så att någon har liksom missat tomten av någon konstig anledning. Men när vi var i Finland så kom tomten på riktigt. Och han var väldigt läskig faktiskt. Han såg inte ut som jag hade trott att tomten såg ut. Och det här var liksom den riktiga tomten som kom. För jag hade förstått att okej, tomten har inte tid att gå till alla barn och sådär. Och då hade jag liksom accepterat att i vissa situationer så måste några kanske ibland spela tomten. Men det här, plötsligt så kom ju den riktiga tomten och han såg inte ut som tomten som jag trodde. Och han hade ju lite rödaktigt skägg och jättekonstiga glasögon, och det var ett riktigt skägg. Man såg att det där var liksom äkta, och jättelångt var det också, kommer jag ihåg. Och han var jätteläskig, han var konstig, han var inte alls som jag hade förväntat mig. Och då insåg jag att tomten, han finns på riktigt och han bor i Finland. Han finns i Finland. Och jag vet också att när jag var jätteliten, jag minns det nästan inte. Jag minns lite grann av det, men inte mycket. Jag tror att jag var runt 4. Då var vi i Finland på sommaren. Och jag tror att vi var i Rovaniemi och hälsade på tomten. Tomten har sin verkstad där och det var fullt av tomtar. Det är verkligen magiskt. Jag är inte säker på om det var i Rovaniemi, men någonstans var det, och det var jättehäftigt. Tomtenissar, det fanns tusentals tomtenissar och man kunde skriva och rita till tomten, och man såg hur de tillverkade leksaker och paket, och det var jättefint. Och där var vi mitt på sommaren och fick jättejulkänsla. Och där lärde jag mig liksom att ja, tomtarna, de jobbar för fullt året runt. Och den enda dagen de är lediga, det är på julafton. Förutom själva tomtefar, han hade fullt upp. Så, nu har jag berättat om mina tomtar, alla sådana här speciella upplevelser av tomten. Och jag skulle vilja höra era berättelser. Har ni liksom, brukar tomten komma till er? Eller har ni aldrig trott på tomten? Har ni aldrig sett en tomte? Berätta! Det är jättekul att höra. Jag vill liksom lära känna er lite mer. Jag tycker det är liksom envägskommunikation det här med YouTube. Jag sitter här och babblar och delar med mig och allt. Men jag har ingen aning om vilka ni är, och jag tycker det är jättespännande att liksom fundera på vilka ni är. Och det skulle vara kul att lära känna er lite grann. Så berätta jättegärna, antingen i kommentarerna, eller om du vill så kan du kontakta mig på något annat sätt, jag vet inte. Eller
om du har gjort någon egen YouTube-video om dina jular eller vad som helst, så säg, lämna en länk så kommer jag att kika på det. Så, här håller vi på för fullt med huset och jag har inte kommenterat det överhuvudtaget. Det var någonting jag hade tänkt att jag måste berätta eller ta upp, för att jag tror att jag hade missat det i förra kortet. Men nu kommer jag inte på vad det var, så det får vara. Helt enkelt, om jag inte plötsligt kommer på det sen. Det här är jättefult, de här stolparna. Jag visste inte vad jag skulle göra åt det. Antingen så var de för höga eller så var de för korta. Och det är för att det är den här blandningen av Ubercrafter-modden som jag har använt och vanilla-strukturer. De går inte ihop och det blir jättefult. Men jag lät det vara så där för att jag visste inte vad jag skulle göra åt saken. Och ska jag vara helt ärlig så är jag inte så jättenöjd med den här stugan. Men det tog så lång tid att göra och jag ville verkligen få ut de här julkorten. Så jag tänkte att ja, men jag publicerar det här. Jag har ju ändå byggt det här just för den här anledningen. Och då vill jag använda det. Och det är liksom inte ett jättedåligt hus. Men det kunde ha varit bättre. Jag är inte jättenöjd. Men det är okej. Så kan man väl säga. Vi kommer inte att inreda någonting. Det kommer stå helt tomt. Jag har inte bestämt mig för om det kanske blir inför nyår eller någonting som jag inreder det här. Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig. Den här karaktären som jag spelar med, det är faktiskt den riktiga Kandoris karaktären som ni kommer att se i januari här på min kanal, som springer omkring på The Volcano och tämjer dinosaurier och bygger. Och jag har gjort några avsnitt i förväg redan, och så insåg jag att jag väntar till januari. Det är roligare att liksom börja det nya året med de här serierna och det riktiga liksom. Så och så började det närma sig jul och så tänkte jag, men jag vill göra något speciellt, vad ska jag göra? Och då åkte jag iväg med min Pteranodon här in i snöbiomet och började bygga. Och det var läskigt för att jag vill inte bli av med min Pteranodon. Och jag står fortfarande kvar här i snöbiomet och jag vet inte, jag hoppas att vi klarar oss tillbaka hem. Så att den riktiga serien som jag har påbörjat inspelningen av, att den inte plötsligt blir jätteförändrad. Jag vet inte, men det här är alltså en liten glimt in i framtiden på vad som komma ska. Men ni kommer ju... Ja, det här påverkar ju inte serien överhuvudtaget, så det är okej. Det spelar inte så stor roll. Men nu börjar vi verkligen närma oss slutet här. Och vi ska nog titta lite grann på hur huset ser ut, både på utsidan och på insidan. Och jag hoppas verkligen att ni har haft en jättebra jul. Jag menar det verkligen. Och om ni inte har haft det, så jag vet inte. Jag önskar att jag kunde göra det bättre för dig. Jag vet verkligen inte varför jag hamnar i det här hela tiden. Det var så i förra julkortet också. Jag började tänka på alla ensamma eller alla barn som kanske har det svårt på julen. Och det gör ont i hjärtat på mig att tänka på att alla har det inte bra på jul. Men låt oss inte tänka så mycket på det nu. Jag hoppas att ni har haft det jättebra och att ni är glada för den tiden ni har fått nu i jul. Och att ni som har jullov eller semester, att ni har det jätteroligt och njuter för fullt. Och
Nu ska vi kika in här i huset. Vi går igenom vad jag egentligen har gjort här. Här har vi alltså entrén och det är stort och öppet. Och jag vet inte, jag har inte riktigt planerat vad som ska bli där. Min hund låter lite grann här i bakgrunden, så jag pausar lite här nu. Så nu har hon lugnat ner sig. Hon låg antagligen obekvämt för hon började bädda. Men jag har två små rum här nere. Och jag tänker att det kanske är sovrum, de här två som vi var i nyss och den här. Och här har vi en... Jag vet inte om det här också kanske är ett sovrum eller om det är bara en hall ut till den här lilla altanen. Och ett tag så funderade jag på om jag skulle bygga en bro över till fastlandet eller landet på andra sidan där. Men så tänkte jag nej, det har jag inte tid med. Jag har redan spelat in hur länge som helst, så jag skippade det. Här har vi en till altan. Och där nere, jag missade att kommentera det, men där nere så var det ju också ett stort rum. Och där tänker jag att det är liksom matsalen. Och kanske är ett av de där små rummen då ett kök. Här har vi ett litet förråd eller ett pyttelitet sovrum, jag vet inte. Och taken, väggarna är jättelåga där. Så man måste krypa igenom. Det är på grund av den här modkollisionen. Så... inte så jättebra att kombinera de två helt enkelt. Man måste krypa igenom dörrarna. Här har vi den stora altanen med den bästa utsikten. Här direkt nedanför så har vi ju matsalen med den jättefina utsikten också. Och här kan man ju till exempel plantera saker om man vill. Jag vet inte. Och... kanske är det här ett crafting-område eller så kanske man har sina djur här inne, jag vet inte. Och så har vi den här lilla altanen som är ovanför entrén. Och här, det ser väldigt konstigt ut. Det får jag väl erkänna. Och så har vi en tredje halvvåning, en vindsvåning som... jag vet inte, det bara blev för att jag ville gömma taket för det blev lite fult där. Och då blev det ett sånt här utrymme. Man kan förvara saker här, sånt som man inte alltid behöver men som man ändå inte vill göra av med. Så här kan man kanske förvara sånt som man förvarar på vinden. Men det var allt nu. Jag hoppas att ni har haft det roligt här. Och det har jag. Jag har verkligen haft jätteroligt med de här julkorten. Och ja, tack så jättemycket för att du har tittat. Lämna jättegärna kommentarer och berätta om hur ni har haft det i jul. Eller om ni har några minnen, speciella minnen från jul eller någonting. Och så hoppas jag att ni har det bra resten av året också. Det är några dagar kvar. Ha det bäst. Hej då!